ensam. Alltså det är ont i kuken. Vad? Klämmer så in i helvete. Men du ser så jävla glad ut alltså. Du måste ju skärpa till oss. Ja. Det är väl inga konstigheter. Hagge, vad gör du? Alltså någon kommer komma in här snart. Det vet jag. Ja, jag dör alltså. Så kan du köra lite, vad heter det? Dans. Det är väl lite fyllkörningsstatistik. Har det varit någon fyllkörning i? Ja, men det kan vi bara säga. Har men ska vi inte köra fyllkörningsstatistik? Vi har ju ingen fakta. Ja, men det är väl skitsamma. Snacka bara massa skit då. Från Ludvig. Ja, tänden är fast gruva. Ja. Det jävla ljusen. Ja, vill jag gå tyst? Alltså vi kan ju bara köra. Alltså, Alex, men fan, du syns i början. Vadå? Finns på Facebook. Ja, men kör nu för fan. Men vad är det? Jag fattar inte. Sitt normalt och titta på det. Nu är alla med. Inte jag. Och se till att inte filma det förbannade jävla handfall. Nej, jag har en problem här. Ja. Från Spasmodic, dödsmetallband från Ludvika. Vi tänkte säga eller önska god jul tillsammans med Access Rock. Ja. Ja, ni kanske kan presentera vilka ni är. Eller någonting. Kan ni göra det? Ja, och i samband med att det är jul så tänkte vi ge bort ett par trosor. Spasmodic trosor. Eller trosor, det är kalsonger också. Så alla kan använda. Är jag klar? Hur vinner man dem? Va? Och för att du ska ha chans att kunna vinna de här underkläderna så vill vi att du skickar ett mail till oss på kontakt@spasmodic.se eller skriv på Facebook. Lycka till! Tommy, ska inte du säga någonting? Eller hur var det där? Vi såg ju att du råd. God jul och gott nytt år. Nu måste jag ta en bild på honom. Hela härligheten! Kom igen nu, Annie, visa. Visa för fan! Visa nu då! Att vi gör... Ja, men gå ut då, för fan! Nej, jag kan inte gå ut. Jo, gör det! Ja, vi filmar lite. Jag fattar inte. Alltså det är hela grejen med julhälsningen egentligen. Eller att du gör det här överhuvudtaget. Men det var ju för att du sa att det var sina helvete snygga brudar som jobbar på Access Rock. Ja, då vet man att man ska visa upp sin fina sida. Ja, är vi klara?